Herre, takk for at vi kunne komme sammen og for djøkken. Jeg sier imenske evne for jeg bare signer løtene til dere og djøkken åpen og mot herselig og Jesu navnet. Amen. Ok, så evne evangelien, eller Bíblian og allydande. Klokken 11:40, så jeg må ha ene visning. Det siste Bíblian det mest lysna og det mest granskaje og det mest kritiserar og det mest hærte boken i søvende. Det er nok til at hun avgjør nær om alt. Hvis Bibelen stender, så fettler alt annet. Til å så fettler naturalismen, så fettler materialismen, så fettler ateismen og sekularismen og islam eisen. Så det stender ikke på spil. Så vi har det som vi kallar strøye om Bibelen. Til å si derfor en stor kamper der fram i de akademiske heimen som røyner ny at nye gjør Bibelen og som man må støy undan til anledningen som vi har av åregods. Det her skjer bare nå, og det er ikke 4-200 år langt, det strøy her, og Bibelen stender den, det er det som det er trolig viktig, og stender den, tjekken ødels i årene. Hva begynner vi? Skal vi hitte etter det søvelige troverden i Bibelen, så må vi hitte etter som mest søvlet, og ta mener vi til som mest, til som vi kunne handfære, og til handrytene. Og husker om morgenen, når vi begynner i handrytene, så får jeg nyr etter fra år 400 til år 3, og hitte etter hvordan ordet blir varrett fra da Jesus døyer reis opp for dem og lykke til 400. Det kunne gjøre søvlig. Først og fremst handrytene. Det det mest tydningamiddelige handrytene i det. Først Codex Sinaiticus til fra 303, Codex Vaticanus, og Chesterbetti. Codex Sinaiticus har jo nesten alle Biblene, og noen egen bøker og træt, som ikke er Biblene. Så har vi så fjord her, botten papyrus, han inneholder det P45, som inneholder Johannes og Lukas, fra år 140 til 200, etter annet år 100, og tveierne av de seriene, som Johannes Evangeliet, fra år 130 til 200. Sånn rullan, til lydde handret som her, til Johannes i halvdel 18, til fra år 100 til år 130 til handret, til fragmentet. Og så tre andre, P4, P4, P6, og til Matteus og Lukas, at det små fragmenter fra år 140 til år 200. Hatt det mest tydningamiddelige handlingen som vi har i det, som viser at det som vi leser i det er det samme som det låser ta. Det er nesten ikke måneder av handlingen som det har ta, og det som vi leser i Bibelen i det. Det er vel varvart. Og etter bare noen døren på handrit, Codex Alexandrinus, det er papyrus, bøker, kodexer av grisk og male, med griskere skrift. At det P45 Chesterbetti papyrus, at det Matteus til apostlasøvene. Det er 4 evangeliene og parster apostlasøvene, fra 200 til 220, eller parster av 5 bøkene, i samlingen her. Det P46, det brødren av Paulus. Nøkker med at det skriver at det handler det kommer fra 130, men det ligger om det tøyene, 130 til 200. Da har vi alle brødren av Paulus, det parster av alle brødren, ikke alt vi, men parster av det. Det er negativt i færre ved tøyene. Det helser ikke. Og det både med Pyrus 1-2, det Lukas Johannes fra 145 til 200. Parster av Lukas og Johannes. Og det så John Rulland, det bare lite fragment av støtt ved et visakort, kan man säga. Og det Johannes og Achan. Og det skriver bare om søye næsene. Og det så det sørste nevnte, at det P2 og P104, Johannes og Achan og Matteus 1, at det for øren Aron reisende. Og i det har man annars, i det har jeg funnet, et av noe som man har funnet i det, til en massasjeordentlig, til en mumemaska. At det leier man av Lydjen i Egypten.
Og maskene var vanlige gjørder av gamle papyrus, teksten, imenske boken. Og en av maskene man har funnet, her har man funnet et kopi av Markus evangelien. Og sier masken her, som nok så avverst. Og der som løtene arbeider vidt til å si at det er et kopi fra Arfors og Fjers, fra første hundre. Vi vet ikke alt enn, det er en kann, og det kan ligge siden 2012, og det arbeider til 4 ganger enn, så vi tar ikke noen detaljer for en ganske noen år. Men maskan 60 inn i halde den 6-8 handret ur evangelien og brøvene fra første lørnaren, tror jeg. Så det er jo avhørst. Så det er noe som vi bor etter, som alle bor etter spent løtning, hva det er for å vise. Hvis det viser at det er Markus som skriver fra Alfjers, så har det øyelig avhørskan av bibelgranskingen og kritikken særlig. Hvis det er helt med Matteus fra første hundra, så må alle kritikken omskrivas. Det er det som også avhørst, vi sier granskingene, og det som man har funnet. Nye støvende vi kritikken, eller vi handryden noen, det er det som part man eisne legger den til at vi kunne vi tekstkritikken, det er det som gjør det vant, stedfest at nærmere 100%, eller vi kunne stedfeste at nærmere 100% av opprunnelige teksten. Til altså sørlig så kunne vi stedfeste 100% av teksten vi har i evangelien og brøvene. Og det er nok så søvelige, et søvelig stedfest at han er opprunnelige. Man en kritiker, en ateister som hvers liv snurrer seg om at nyrgjøre den kristne teksten. Han må selv vikinga at støva. Det som kritikeren sier vanlig, det er at det som vi vita, det som vi som helten av Øtland, det er at vi tar omlai 20.000 handrit av nysementen som er fra 20 til 1000. At heimen er 5.000 og mer enn til av griskon. Eldste handrytene til stedet fra ølt om 100, 120 til 200. Det eldste handrytene er kopi av kopien av kopien, det vet man. Og det er søyne ikke store brøydinger. Det er ankre brøydinger, tekst eller brøydinger, men det er ikke nekva brøydinger i teksten. Det som er sint mer kontroversielt er til at i ødelen handrytene samans, hvis du samanber ødelen 20.000, så er det mittelen 200.000-400.000 feiler. Ofta høyre vi til tale kom opp, at her er nesten 500.000 feiler i handrytene, eldste kristne handrytene. Men hvis man så hykker vågjere hva det er for feiler, så er det vanlige grammatiske feiler, stavfeiler. Det er ikke til at teksteren er brøtter, men det er simpelthen stavfeiler. Og til at det stavfest av Bart Ehrman, som er en av beste tekstkritikeren nå av døven, at i de griske handrytene av 5.000 her er mulig 400.000 varianter som vanlige, som fleste bygger på staving og grammatiske feiler. Så teksteren selv er ikke brøtt. Hvis du hører tale her, det er ikke at teksteren brøtt. Det er bare å si til at man låter lykke til å stave og ta som idé. Til måneden. Ok, dette er en avverst. Dette er akkurat kyrkjefedre. Dette er fra øron til 3 århundre. Nekkar vesen vår og lærersvenner til apostelen og så videre. Men ut fra tarra teksten, tar skriver av Eisenegg, her sier man at vi kunne finne sitat av øtlån versen ur nysementet 8-11 versen. Så bare tarra teksten er alt sitera leslige, det er altså ikke åra rett, men leslige, 8-11 vers. Så selv om ikke handler i det våre, så bare ut fra tarra teksten kunne vi stafest hva det kristne låse i første øre om 3 århundre. Så det kan man eisen vise. Okay. Så lykker vi vise akkurat bibelkritikk og tess opprona og tess endamale.
Kritikk av Bibelen er ikke endelig negativer. Det er viktig å minnes til. Tekstkritikker er ikke endelig negativer. Det er ofte så bakker han Bibelen opp i snakka. Enda andre slår av kritikk, et er formkritikker, det er, man ikke det formen under Bibelen. Det er på helst ikke kritisk, men selv formkritikkeren er negativer. Det er et som er redaksjonskritikker, til helt selv kritikkeren er negativer, men at granska Bibelen ut fra redaksjonsmetoden er ikke negativt. Så og kritikk er ikke enda negativt. Det er minnes til. Men vi har også ta negativa bibelkritikken, som man kallar higher criticism. Og det er bøkene som 18-4 til vanlige ateister, gnostiker, eller agnostiker og deister. Det er negativt, kan man si. Det blir negativt når man har motiver, og når man spekulerer, og når man røyner nygjør teksten. Og til motivet ikke der. Bølkene som nevner her, tar endamål, først og fremst, til å verja, og til å varvete en naturalistisk heimsmynd. Hvis vi gransker kritikken til endamål, til høysendamål. Og Bibelen er fullstendig av naturalismen. Og det er viktig at man kan omkring vise prekva til evidens for Bibelen er uppfunnet til uspinn alt som det er. Gud sier det som er naturligt. Og til enda mal vi kritikken, til å varveita heimsmennene som er ateistisk. Og man gjør, altså til å si granskingen er ikke søvelig, hun er filosofisk, først og fremst. Det er man innsøtja. Og framfor hotteren til han er heldig søvelig, han bygger av avstøyer. Man skaper en idé, man prøver å skape idéer som man kallar avstøyer, för jag backar upp den idén så skapar man åter är det för backar upp den idén det måste man göra det på och ända mal sjön där var det till naturalistiska hamsmänna trubbelagen är häser att som nämnde jag pastandren är filosofiskor helt en sövelier okej pastandre bygger på en regel till naturalism så han är inte ärlig just du har några krav här och det är trust och alla granskning granskning skal være naturalism, eller hon skal være baseret på naturalisme, til å si at alt som er naturligt, det må bare rækast. Oansett om du har prekk for det, oansett om det er låg og søvelige, hvis du kan prekk noe som er naturligt, så må det lukket rækast, til det bryter vi det som er naturalistisk. Det er såleis kritikkeren fungerer, det, og søvann eisene. Så det er det som kallar krøv og avmarskningar. Naturlånar må for enig for en pris ikke bråtas, så må du helt ræka prekkene. Det er fjorda bant som viktig. Påstandren vrekar gå prekv. For jeg verger en og prekv av mening. Hatt jeg spalde reand, ja. Det kunne ha gåa kjelter, finna gåa kjelter som er å gå prekv for at Jesus gjør det som han gjør og sier det som han sier. Men de prekvene er vandamikkel for tar hemspen, tror prekvene vrekar i. Och så ger man helt rena så skapar man helt rena såna teori eller alltså avstöj i stegen som man framlägger som fakta. Och det är vanskligt sträv jag skulle granska teologi av universiteten. Det är erbjörningen. Hur eller vad gör vi kommer i jökten andra vägen här som det har sett upp. 15 till Michelingen. Ofta hör man att sövan och sälja kritikkeren till söva fakta motvägs trick. Det är det inte. Det är verkligen till hypotesa motvägs kälto. Okej? Jag tror att göra vi bibelkritik så är det hypotesa motvägs kälto. Tar har hypoteser men tar inte för kälton där här. Tar måste skapa idéer och meningar och teorier och gidingar men det räcker allt som är det prägv. Det är det som sövliga kritikkeren vill snurra sig om. Det är till maten som tar arbete på. Okej. Hva så tar påstander? Den kritiske påstander av Bibelen, særlig av evangelium. Det er at tøyene mittlen Jesu deg i oppreisen til første evangelium nyskriva til 34 år av regn og kaos. Det kristne ikke skipet til unga samkommer, det små bølger, der unga bibler, ikke nyskriva. Det har glemt alt, og ingen lasla,
Så en för om är allt så blir det att uspinna server och i som Jesus sagt och det var så samma sätt och i små munlion halton och så att han nyskrivas så det samlas samman och så det brett åter. Så det är så kaos. Så tror jag när. Och det måste hemma för att kritiken ska kunna vara samförant. Det måste ha kaos här. Problemet är att för det ganska sövliga så gör det inte kaos. Ja. Det finns inte kaos här i sövliga granskning. Och det är helt inte logiskt i samband med enda era granskning utanför Bibeln. Så gör ser man Evangeliska skriver i längst sett i första århundra. Evangelien ser man var uppenbarligen anonym. Det var inte namn sett till evangelien. Det var inte Matteus, det var inte Markus. Det var anonym. Det var inte hövunder. Så ser man navnet var sett upp i sett i ören århundra för att ge dem en apostolisk auktoritet. Så först det var inte navnet var uspinna. Var uspinn som kom settene. Så evangelien ytterligere kopierar jag. Och så det sista det första kristna hade kvart ju aha att förlägga till att varva lärarna och sönen om Jesus. Och att det är allt rena uspinn som du läser upp. Det är inte sån här kan stäfästa sövliga alltså pastan. Att det är rena pastan. Alltså som det är. Hela första. Det första kristna hade kvart ju aha eller förlägga till att varva lärarna och sönen Jesus. Passar att det har ju ofta, ja. Problemet är att det judiska samfunnet i första århundra det var att möta lägen som man ser prägga av. Alltså, folk kunde läsa. Och så trenden att då utan att. Du har en synagog och skolan. Lägger botten sina smadronger för skolan. 5 år gamla. Hade lärt att läsa de Toraina, alltså Moseböckerna och annat. Det är en stor trend i Israel vid lärarmästaren, rabbinaren eller läraren som samlar och lär sig omkring sig. Och det var nekve skolar, det var nekve undervisning i Israel tar döven. Och Jesus var en lärarmästare. Det är som vi det kallar rabbinar att ta döven. Det är så kristendomen tar döven vill räkna med skola. Det är så att de kunde läsa och de kunde få sin information. Så det israeliska samfunnet det bryter fullkomna från samfunnet som ta alla ställen i Grekland och Rom och resten. Det är samfunnet som är folk då väl att läsa. Nekvon läsa i förhåll till resten och folk då att det då blir minnas det är då till att minnas det höra. Och det är första ötlen. Så man spyrja, var inte av att varva det sönen Jesus utan vär. Jesus var en lärarmästare. Man vill göra allt för att varva det som lärarmästaren säger. Jesus räknas som Messias av de kristna och som god. Man har gjort allt för att varva det allt som han säger. Och det som han gör det. Och man är förläggande i sinne. Så det är parster att höra mentan och höra ungförv. Det var högunda spårningen. Gus vi tog. Gus vet man att evangelium var skriva i Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Det är något som flesta granskare till vräka. Här är inte nöd. Men det kunde bara göra vi av vräka kältan så vi hava. Och vi hava kälter. Gamla kälter. Till dömes vet man till att från tyn från sövgranskning ingen bok var godtidgen tal döven. Kvartje middeljötar eller greker romar som inte hade namn att träta sig. Okej, allt var anonymt var vräka. Ingen aho i anonymen texten. Ingen läste det. Det är alltså inte evangeliet hever godtidgen om inte namn var att träta. Eller var sett till evangeliet. Till avvärst. Och det brunliga är Matteus och Lukas inte skriva i texten som vi har gjort. Men vanligt är man har en bokrulle, eller en kodex, en bok, och man skriver en namn i en lepa och sätter det av rutlarna. Och ta lepen är funnen i flera handriden. Så flera handriden så här var lepan, Matteus och Markus. Det vet man. Det har man funnen från öron århundra. Men vi har annars kälter som är gamla. Låt oss ha Papias som skriver ångt i om 130. Man ser bara till det som han får vita från Jesu lärsvein, alltså för äkta vittnen av Jesus. Och tar lärsveinen om år 45. Och han hävdar från Taimon, mittel anna, att Markus skriver i Marks evangeliet av från kälten till Petrus. Så det är Petrus
tåsai og Markus skrivai. Vi har Justin Martyr. Justin Martyr en lærer som en kristen filosofer som bosatt i Rom. I Rom har man bogasauner, man har listar, man har nøvnen lukka nye til Paulus og Peter. Det har alt varvart. Så han tog ungkvarn, og han ser beina veien hver kommer fra kvarjona. Vi tar Irenaeus som skriver setning om 100 men hver Irenaeus han lærersvein til en som heter Polycarp. Polycarp lærersvein til Johannes apostle. Han kjenner Johannes, han kjenner eisen ære apostlar, og han søgna informasjon herifra. Så vi tar gåa kjelter fra først og århundra som forteller om hver skriva kvært. Allt det vi vreka av kritikken om det. Kjeltner, til madam kjeltner. Poenget er at hvis man kan stafeste at Markus skriver i Markus av Peter, eller Matteus skriver Matteus, så blir innholdet det blir søvlet. Det det som farlig. Det søvlet, så det en høytter mot til hansmyndet som det styrer okkara samfunnet, som naturalismen, som man kan ikke gå til å nevne. Nevne farlig. Tog vi gjørst øning arbeid, det var gjørst nekbors i ord at det kommer vekk fra nevnen, høvendene selv. Og et annet trobeleidje. Hvis de kristne var oærlig, som er påstendig, hvor brukte man som nevne Markus og Lukas, til hver gang man møtte Jesus. Og som det er jo mulig Markus gjort, mulig. Men hver gang man var lærersveiner til Jesus. Ja? Hvor ikke Thomas, eller Bartholomeus, eller Jakob, eller et eller annet. Hvor endelig Markus og Lukas. Som absolutt vilte djeva evangelium apostolisk status, hvis det var, så har man givet dem apostolisk nøvn. Men lukkan har man vært ærligere. Og jeg snær. Det er avverst. Andre Markus, hvilket er Markus? Markus øyelig ytla skriva. Hvis du hittar etter griska. Man ser beina at han som skriver til en som kommer fra Judea, han tar seg arameisk til hans mal, han doa grikst. Man ser beina veien at de skriver en kvart mal, altså opprøra mal er arameisk, men som doa vel grikst. Det er fullt av arameisk grammatikk, og arameisk åren og så videre. Grikkar lås og ikke anna enn grikst. Altså det var en vann-æra djevna bok vi fremmande mal i, jeg skjønner ikke. Altså, Markus var en vann-æra på en måte i griskar mentan, det var så okrikst. Eisne, Markus en øyelig oralskjelta, det er det som ligger ute i at Markus tåsar, eller Peter tåsar, Markus skriver nyer. Og det er øyelig viktig at man skriver i at evangelien det som man kallar biografier, tante biografier. Det var vanlig en bok som var støtt vid Lukas eller Matteus. Og da man gjør det til så måtte man velge å reka. Man kunne ikke takke alt vi. Man må takke det som var mest viktig, det som er mest høytning, og resten av leppen lytja. Det er altså lenge setninger og detaljer det måtte fære. Markus fullt av lenge detaljer. Lenge søvn. Det er tushbytla i biografien, det er ikke plass for det. Men Markus hever det. Det er det man kallar redundancy. Eller redundancy argument. Det er så som er nøy til hava. Markus fullt av oss nær. Og til nok så avverst, til å si at kjeltan er oralsk. Hun kommer fra munnen til personen, hun nyskriver, og hun skriver beint der. Iveles ivesett fra arameisk til grikst beinleis. Og tog er Markus som det er. Det som er avverst nær til at hvor hadde kristne omgang til å sette seg nyer og pynte på Markus? Ja, det er avverst. Hvor er det varvet å kopiere akkurat som det var skriva? Til tog at for det kristne er til utrolig vir. Det kom fra munnen til Peter, og så var det ivesett, beinleis. Og her skulle det ikke brøytast. Så armeisk over ui, og her var grammatische feiler ui, det var annars som stod så vel grikst, og det var oralst, innehelt en rikvi av ting som er neio. Hetta bort skulle varveitast. Hun kom fra munnen til en apostel, ja. Og det viser bare, altså, det viser først og fremst hvordan jeg vil Markus sier, det måtte være en grunn til det, det gjør man vanlig ikke. Det viser reist at kristne var øyelig ærlig. Og hvordan det var tæra dokumenter eller tæra tilfell. Så man ser ikke så at man får i gang i det griska. Så
Skrivingen till absolut ett gott präkva på och höna spårningen är gott präkva på att det så här var till upprunaligt. Det kommer från första hundran, det kommer från aposteln som såg Jesus och hörde Jesus. Annars är viktigt, jag har det enskon ihop till läge. Det är det som vi kallar enskon successors. I halvt man säger bara ivetöka förskon. Det vill att Jesus valser näkra lärsvänner ut, som blir apostlar, som att valser sina lärsvänner, som att valser sina lärsvänner, och tar Jesu lärsvänner, apostlarna, allt som Jesus säger vi tar blev utan att lärst. Och det har just genom metoder, genom rytm och så vidare. Det ser man i evangelien. Det är utan att lärst, och det blev varvat som en bölker, och det har också givet vidare atter till era lärsvänner som att gå vidare, och givet till samkomna som är sin lutta. Det ser som kallar successors eller ivetökan, enda må time være kontrollera, kjøkken nasse 200 årene, og ikke være brøtt, at vi som Jesus sier, alt være varvart. Jeg tror vi har i tekstene til evangeliene. Det oralska i vekket, det teksterer ikke mer, og det vil jo bare i 100-200 år. Det oralska kanskje i vil mer, det er ikke vanligt. Men teksten i vil jo. Så først 200 årene har jo det som kontrollera av texten, och det oralska, du har själva traditionerna som var munnlig, och du har texten som fyllt. Här var tre ting. Här så tror jag samman, det är varvat då. Allt som Jesus har sagt och gjort, sövligas information om det. Det var en kristen center runt omkring. Det var Jerusalem. Största centret var Jerusalem. Det var skolan till dem. Och sen heter Antiochia. Det var i Rom blev det stora centret sett efter. Men i time centrum här kopierar jag det, här lärde åtanät, och här skriver jag det nyer, och det var ett översätt, och här heter bogasaun och allt. Och det har just långt första runt, och det har vaxat som tog in för, och man kopierar mer och mer. Så det är bara lite teknik av det. Från Jesus till det 12, och det var reisning från Taimon till ärer. Här är några növn, Clement i Rom, han var lärsvän till Petre, Ignatius, Polycarp, Papirias, hade allt lärs från aposteln som vi vet om det, och som har skriva tillfärs vid här i det. Och det är så den trefaldiga metoden som var nytt till att varvaita informationen. Det var succession i utökan, den oralska eller munnliga överföringen, traditionen, och så texter. Okej, här så ser man varvaita och allt som är. Man kunde göra en cirkel mitt och göra som heter brevbrödningen. Också. Det var det mer det som man sa. Det var mer symbolska. Och så varvat man informationen av första 200 årene. Særlig årene evangelium var nyskrivet. Det er samme atter fra Jesus til Peter, apostelen, fra Peter til Clement og Ignatius, fra Jesus til Johannes apostelen, fra Johannes til Polycarp og Ignatius. Ignatius var lært fra en beid av Peter og Johannes. Og fra Jesus til Johannes den eldste, han er ikke nevnt i Bibelen forresten. Han var lærersveien til Papias og til Polycarp. Polycarp var eist lærersveien til Johannes apostelen, og mulig eist til Petre. Ikke Petre, nevan. Men hadde vært hatt så det var kallat succession eller ivetøkan. Her og nekker er eisen kontrollera og så alt. Så er. Og det var vanlig at man kallar i øren århundra, da brukar man året biskopar. Det som man brukar i katolske kyrkene. Biskopar var en ene personer som var en lærersvein, ja. Og han sa enda man være varvaid alt. Han stod hakst. Sånn er kom det eldste. Det var en metode, en nutjer strukturer man fann på i øren århundra for varvaid, at det var nekka fastlær. Så det er en personer som illa kjente en lærersvein til apostelen. Han satt over oss og varvaid i alt. Han er kontroll i og ikke ble brøyt. Han strukturen hadde selv ble en skandal av settene. Man gav en mann for en makt. Det er det som ble til pastoren eller presteren. Og det ble vant til settene. Men først øren århundra ved å ta nei og til å varvaid informasjonen. Ja, hvor er det? Det var noen dømer på det. Hvis du får lese teksten, gamle teksten, så er det en heil, en sånn kjeta eller linja etter fra enden av øren og århundra lukka til Jesus og i kvarjen boje av teimen som var i ivetøkken, ja. Etter fra Rom. Og her er først Peter Paulus,
Och tar väl så Linus att ta i vårt. Det var eisne. Linus han för så vitt sitt embat vi till Anakletos. Så för det var det Clement hans vi nämnde Janne. Han skrev apríl så här var det alla säger trutcher kände Peter och Paulus och det mål har varit lejer samman i Rom. Helt man. Och så kom att det ja, man har någon ner över Evaristus, Alexander och Sixtus och det är länge lista. Jag måste lucka till 3 år som man har. Här var attlejer till att varva. Så kom det att checka upp om vad Jesus har sagt så säger man ja vi tar en lista av någon. Vi tar några texter. Vi tar det som har sagt och så får man ett någon. Får man boga såna, man fann allt fram. Man går visa och kvar sig kvar är varvat kvar då. Det måste man checka is på och göra något. Man går visa oss här så listorna så növnarna. Så chetnar atträtt till lugga till apostlarna. Och här är så listan från Alexandria som börjar vid Marskos. Ja. Och här är listan från Jerusalem som börjar vid Jakob, Bacha Jesus. Sen Simeon, han var eisen i familie med Jesus. Og etter listen fra Antiochia, så blir vi Peter. Sen Evodius, Ignatius, vi det var Shaperov fra Ignatius som eksteri det. Han kjente eisen Peter og Johannes, og sikkert eisen. Så, det er godt søle tilfær, som gjør en gåan grunnvold under troer av evangelien og til kristen trunne. Ok, så vi er det. Hva skjer så tøyene åren evangelien er nedskriva? Det er en større spørning. Hva skjer åren? Så sier Jesus dør, og han ryser opp for himmels om år 33, ångstene her i midtelen. Marskos vil skriva heltemann først, heltemann til møvelet, om år 35. Så omlai 30 år her. Det är onka texter, det är evangelier. Det är möjligt att ha haft notatböcker. Det är nytt ävne som kom fram med det som man är en gång via granska. Det är möjligt att ha haft notatböcker. Alltså, det Jesus sagt, men allt är utan att lärt. Och då man att minnas. Man då väl att minnas tveit. Stora kälter då, va? Som man balker och som individer. Alltså. Och tar som var och attlar till att täcka iver så var lärsvannar till apostlen vanliga där allt i hötten. Tar kontrollera av allt. Vanliga kvar samkomma hej en sån person. Och så lärde samkomma så tar möter våro ivalest så är det kom samman och det har simpelt bara sitta och ramsa upp. Det som Jesus sagt och gjort. Det är nog för en pastor allt vi. Och då Johannes Paulus skriver till Kolosse samkomna i kapitel 4, kapitel 3 och säger det. Han säger lät år Kristus har blivit rikliga mittelantickare. Det är just det som man ser till att det skulle vara hållande terspa, ramsa, lära Jesus upp och minnas till det som man har gjort. Och det var just för en sån lejare som satt i middelen dig, som en lejare och så samkom han. Så det kommer samman och det är simpelt bara ramsa upp. Och maten det vi gjort på, det är nog det samma som man gjort då Jesus var och löve. Det vi gjort poetiskt. Möjliga. Alltså som rytmer, ja, som är sank. Det är normala ta då och så alla ställen. Bämen, som med grekar och med jötar med rabbiner till lära såna. Men det är så aktivt. Men hur vita vi i över att ta munliga överföringen, alltså munliga traditionen, att hon passar. Det är aktivt. Man kan säga okej, tar börja skriva ner om trushalfjärs och det är här och det är det samma, inte brött, men okej, jag kan gå till att tredje år ner, för att jag har haft det var Lars ser information i hötten till att då, men hur så vet att de passar i över? Hur så vet att det första kristna spärra funnet på att eller skapta söner. Kan känna från i över. Och det som tutning är att det är det ena år i texten för Lukas 4. Den sista versen är som Jesus säger tid är att vittne om detta. Han talar om testmannen Görsta, han dejer att han risen upp. Han säger tid är att vittne om detta. Då vill läsa det här förskon och kanske enska så också bara okej, det här är vittne. Han är inte bara en till. Men jag tror för att till den söliga parten, det griska malet, ta blir det ord lägg mig tekniskt.
I första århundra, eisen i ören århundra, och är första århundra, det som vanlig mellan grekar i tag. Det var att vara att granska så ut från boken. Det fann en bok också för oss som var baserad på ankrar traditioner också för oss. Så kunde läsa så, men grekar hade ånga viring för söboken som var baserad på traditioner. Så man visste till att munlig tradition, hon bröjdes ut henne. Känner ni? Allt kan bröjdas. Det som tydning var att det var få informationer från en egna vittne direkta. Att sitta vid någon och lusta och skriva ner eller lära sig utan det som Maren säger. Det var räknat som 100% allidande söva i första århundra. Egna vittne är viktigt. Ankan är virre. Då vi tar om traditioner och sivenja. Det vill säga att det var traditioner, kristna traditioner i ören århundra. Jo, det passar. Men en information blir inte till tradition i första århundra för en egna vittne är det, för det är färre. Okay? Så långt som egna vittne lever och kan kontrollera att informationen inte blir brukt, tar vi det kallar munlig söva. Och tar med över eller att en daman eller att vittne är dig, så är det munlig tradition. Okay? Det vill säga upp till år 5 i första århundra kommer sagt att det som apostlarna och det lärsarna går vidare till att vara munlig söva. Det här var en egna vittner att kontrollera allt och ta lärsarna samman. Ta Johannes dör, den sista, tar vi allt det upp, kan jag göra nu kvar det. Da Johannes døye, sørste apostelen, da ble alt det munnlig tradisjon. Okay? Alt var utan at lært. Og det var enda virst, 100 år træt, men så visste man, nu er det farlig, nu gjør vi vita. Då var det viktigt at man kunde skriva at han nyer, og en egna vittne døye. Det tog vi til å ha Marskos lømmes. Søvan sier til at det kristne rom til bøn og bia Marskos, om man skriva nyer til som Peter sier, medan han er her. Det är det som Marskos gör. Han skriver ner med Peter tåsar. Och så brukar griskon här till en ger till översättning. Så han skriver ner överläst till arameiska. Alltså från till arameiska malen som Peter tåsar. Och han skriver ner griskon till det första. Och det är samma Matteus här. Det här skriver ner till Matteus liver. Johannes där skriver ner till han liver. Han har tutning. Så det tar färdiga, det tar dejer, farner, tar blod till tradition. Det är inte längre söva. Känner ni? Det är alltså det som vi läser i det och gör texten. Det är inte längre tradition, det är söva. Det är tydning. Och det blir söva kvitt, det är baserat på vittner. Det är vittner om detta. Detta är allt att säga i det grekiska, romerska, judiska samfällan tar då. Allt att säga. Man ser det är den eisen. Jag heter från, ja, kan du? Förstår du? Råkar aldrig bort. Så läs. Ja, det matcher. Så läs. Johannes 15. Jesus säger, ta i talsmären kommer som jag ska sända till från färden, ande sannläggan som gånger ut från färden. Han skal vittna om mig. Alltså ande Gud skal vittna om mig. Och eisne tid skulle vittna till tid har varit vi mer från upphavet. Okej? Det är allt det varit mer. Det är se allt som jag har gjort. Det är hört allt som jag har sagt. Tid är vittne. Nu snackar om flera vittnen. Då. Hatt är tydning ta då. Om att det är inte vär så är Kristus ånga tydning haft för folk som levde då i första rundan. Och så kapitel 8 i Apostlesönerna. Det tar ju Judas stör och det är och ska ta över för Judas. Där säger tog är ena mannen och fylltes vi och alla tyna. Vi har Jesus check in och check ut för och lycka för dopet så vi Johannes och till den där har teach upp för och en tarra är sam vi och kan vara vittne. Okej? Vittne uppreist han så. Det är allt att säga ta då. Att det var allt baserat på egna vittne. Från början till ända. Ett lite ångat tydning. Det som var sagt. Och det hade Jesus han tryckte jag kom. Då säger han, okay, nu det som jag har sagt, det som jag har gjort, det skulle vi göra vi. Det skulle vara vittner. Det skulle finna andra som det skulle ifråga till. Det är så ett ting.
Men vi må långt atter. Hvussu veit ekna vittne til å ha minst alt rætt? Det er størst evne som fram i det. Helt størst evne. Det er tjatje så for første gang vi handler ut til så ett ting. Og så er det høvdaner, og til latta få folk først i oss ned. Man har kjeltner. Og så er det det månlige. Det kan man eisen bruka. Men så er det spårninger opp. Hvordan var det at her så tingen rett og minsta rett? Man elsker det likva, det er som det verre. Men så spårninger at det vil man li ilt og døy for en likt. Altså, læra Jesus er ikke nekket vi fyllt av døven om ikke du vil tro på at det kostar i alt. Skjønner du? Elsker denne fudgen der og gjev alt vekk og takk opp din kross. Man gjør det ikke til. Altså, det er ikke likvom. Du mister alt, skjønner du? Det er ett ting. Og særlig, det er fleste granskere i samtidig at det er også om Jesu deg oppreist. Eisen at just der, at Jesus han var krossfester. Han var lagt til grøv. Lydje til kvarv. Grøv var tom. Lærer seg så et eller annet. Det er så et eller annet. Og det tror til Jesus. Det er så eller fakta det. Og så kvannet også vi, om det er kristen eller jøder eller ateister. Og så kvart det er så eller fakta. Så det er det likva, det er det verre. Jeg er for nek som bygger på at jeg vil ha trygge på det. Men så spurningen, så det rett og minst det rett og så videre, ja. Det er gjort det gransking om okkar minne, om heiland, sørste 100 årene. Og heilen er nekka det mest, hva sier man, oavlydande som er. Ja, hokser om det? Som hokser om det. Heilen, eller okkar minne til å sammenblander alt. Det er sånn, ting som vi halta, hent og så, og detaljer, til å være ofte sjåleis. Veipand, ja. Hugsa at det hvis en film som minns øyla vel, det var ganske 8 år gammal. Jeg minns enda heila detaljerna og litnar og alt. Og så ikke film atter det, nekka det ikke lykka. Hugsa, hva er det herfra? Hvor er det her nå? Hva ble jeg sånn her, du vet da? Det er ting som en heilig har funnet på. Kjøkken Arne. Heilig gjør sånne ting. Skjønner du? Og så glemskan, jeg glemmer ting. Jeg så ikke skreft. Heilig er likva firmaer. Heilig kan ikke fokusere for nek, så glemme andre ting, eller heilig fokusere for lyte. Ja? Og så er det også heilig tolkar alt. Ja? Og jeg kan nevne en rikva ting om det granskingene. Og det er sin sjokkerant. Og så spurningen, så det rett, minst det er det alt. Heilig ble tolkat av noen hest tingene her. Det er største evne som er fremme i det en granskning i samband med vi evangelien. Man må hända vi nu till allt annat testamentet också väl. Man må hända vi. Så spår ni, kan minnas vid? Det mesta tusen uppleva så inte höra. Det är fel, det glömmer vi. Men kvärt vill jag minnas vid i detaljen. Att det minnas till ovanliga händingar. Det som chockerar oss. Det som vill jag, du vet. Just en avskärning. Det kan vara goda händingar eller negativa händingar. Men det som är ovanligt, det minnas vid garanterat. Og du vet, ta Jesus kom av vattnet, og han føyde 5000, og han ble føyde, og han dør av krossen, og så. Det er jo hendinger som man vanlig har minst til, ikke sant? Ikke det? Et annet som man kaller en collective memory, det er hvis det er en bølger som ser man opplever nækka, så er det lettere å minnast. Særlig hvis det er avhaldende tåsomda. Ok? Og det har det gjort. Eisne, setninger som er stått til menneskemann. Det er viktig å lese det. Og så rytma. Alt som er rytmist. Det minnes du. Evangelien som vi leser det, av griska, eller nå er det, tjokkna førskon, men hvis det føler den griska teksten, den teksten er opprunnelig, og først hvor er det herfra, og jeg setter den teksten til arameist, altså det er malen som Jesus tog seg, det som han heier, tåsa vi lærersannere på arameiskon. Hvis du gjør det, så vil det orange Jesus og negativt, det blir rytmisk. Så du iversetter fra griskon, orange Jesus til arameisk, så er det rytme på i. Det er masse Jesus er undervist på. Det er masse der skulle minnes det på. Det var rytmisk. Det var som akkurat kvæger. Og det som ser for en kvæven, det kan man minnes flere tusen vers. Det vil nekka det samme da. Så la oss lært å
rabbiner, lärarmästare i Israel hade och eisen grekar. Man lärde vid rytmen, man lärde den på den måten. Så skulle man minnast en rykve. Och så är det här, nummer 4, stuttsättningar. Att man ser det inte man ser det inte väl förskon och enskon, men man ser det griskon. Det som vi läser evangelium till sättningar, till det som små baskar, man kallar det, man kallar det nu. Så små delter, eller man kallar det samman. Kvitt, ja. Det lärdes inte en rykke på en gång, det lärdes små pettre gång. Ja. Och enda evangelien uppbyggt så läs, allt i små baskon, och det är rytmiskt. Ja. Så man kan säga mycket mer om det nu, men det är styrligt. Men man ser på en väg att det som vi läser, det som det har varvat månliga i minnen, det som vi nyskriver, det måste inte vara förfalska eller brott eller glömt. Man också om akkurat se punkten ner. Ja. Det som vi vet om det kristna samfunnet i första århundra, det är det här. Jerusalem var en mistö. Det har vi lyssnat till om sysne. Ofta också bara om, vi vet också ofta om Jerusalem bara som en sort, de jötiska stora bojer, vi nekker jöton, och här är det kristen, men för man in alla källorna så visar sig att Jerusalem första århundra är en kolossal stor kristen mistö. Vi skolan. Ja, stor samkommen. Väl organiserad. Batje Jesus Jakob var enaste jöten som är löd till affär in i halvdomen. Också det. Och det som man ser från söven, inte från söven, till det kristna Jerusalem är yngst verkligt att faktiskt konvertera. Omvända alla bojen till kristendom. Stäcka vi offringen och göra tempel om till huvudsätt för kristendomen och i heimen och det är enda mal. I Jerusalem i första århundra. Det var kolossalt i Jerusalem. Och det var tog du fick några förfylkning. Götan blev sväkelsvist av det kristna. Det är så rävlig avskan. Särskilt i Jerusalem. Ett avvers till tar i Saul-bryserna förfylkning mot de kristna i Jerusalem. Och vi läser alla rymer på in 8 apostlarna. Där var det på in. Vad är det? På grund av kejsarna. Vi tar till omstående och mentan. Tar det öliga viktigt att en och kvar rörsla är en skola och ett center. Och den skolan, den centret, den blev i Jerusalem. Och det är viktigt att det har varit verande i byn. Oavsett vad det kostar. Hvis det har rymt då, så kvar centret. Då är det verande. Och det är en tradition från Arne som säger till att Jesus gav dem bøyen om att vara i byn i kostar 12 år. Arne för år. Här 12. Kvitt ja. Allt som Jesus har sagt och gjort, det skulle nu sättas i en form. Right? Det skulle göras om till en tradition som skulle överföras. Och det här det börjar ifrån. Så där skulle arbeta samman under några år. Sätta traditionerna väl upp på det som Jesus sagt. Som gör så. Det är inte säkert väl läkt. Det är väl långre än evangelierna. Långre. Och härför är det så ju vi är. Där samkommer. Så fungerar det att ha då. Och här blir det så övertökan. De kallar succession. Och överföringen av de månliga sönerna. För sig härför utåt. Till samkommer är nästan. Hatta jag var så rabbiner av mentan. Så var hon. Och den kristna samkomman i första århundra var faktiskt en rabbiner av mentan, kan man säga. Och har sagt att hvis du kom in i en större samkomman i första århundra så vill jag minst nog snacka om en skola. Här så det folk och terspa och bibeln eller evangelierna och kanske den Jesus sagt till kopiera och här var böcker. Och tog var det kristna kallade samma jötnen folkbokarna. Det är grundla. Folkbokarna. Grundlaget har böcker i Adelames. Då har du böcker som var så här lärböckerna som du vet romar skriver på. Ett har du så här du har skinnböcker resten ja, först. Men det kristna fundamentet helt nytt. Det var papyrus. Det var bara så här plantorna som var ruttler. De funnit på att göra papyrusböcker. Och det var nästan ohårstad över. Det kristna har inte råd till ruttler till
skinnböckerna. Det är men det var papyrus, det är så bojligt då. Men det var öliga torrfört att få oss i en rulle. Det är rejält torrfört. Jag fann på att man brukte rullarna som nekv innan kristendomen då. Så fann man på att göra papyrusböcker. Det är nytt att finna sig. Så när kristen kommer vi. Det tog det här böcker i det. Men tog det kristen kallar folk bokarna. Det är alltid boksna vissar. Boksna är allt att säga. Läsningen är allt att säga. En evangelierna. Evangelierna var inte att lära lesen. Det var att lära hårt. Onkel läste upp och det hörde det. Ja. Det är enda man vet. Att det är bara syndrom omståndar ungefär som första kristendom, första hundra vaks upp i. Da jeg kom til brøvene, hvordan tog jeg nå? Om lei? 5 minutter ut. Brøvene. Da man leste førskon og enskon, man ser ikke ordentlig hva skjer her. Og man faktisk atle griska og arameiska. Men da vi lese 1. Korinthbrev 15, som Paulus skriver, som det eiste er frest vi, så satt som det halda fast i årene og i kunngjørtikken du i annars trodde lanches. Så jeg lærte ikke hit som er fyrsta det som eiste teacher vi, okay? Hatt at vi er simpelt, okay? Halde fast i årene, jeg lærte ikke nekka, halde fast det da. Men først atle griska, hans årene her beint, halde fast vi, lærte tikkon, teacher vi, hatt det teknisk år, som er brukt eisen innan griskare filosofi, eisen med rabbinar, ta rabbinare gav der informasjon. Det er han ikke bare taler, han lærte det, informationerna inntil dudjarna i høtten. Altså han terspeida vittar. Det skulle minnas det. Okay? Så Paulus sier, jeg lærte gans. Jeg kom undervist jo. Lærte gans. Jeg gav det nekka. Jeg gav det nekka. Og tid til å teache vitui. Griske år er teknisk. Det er mest bare at vi lærte det. Ja, det er beskrivet i jørsten i åkken. Sier man ofte. Ja, vi lærte det sånn. Og han sier, hold det fast ved det. Glöm det. Ställ sig att bäja minsta. Nästan fyllde du, ja. Och man ser det ofta köra binar någon. Och områden att ha lärt att tänka. Du vet, inte bara att ha mintas tänk, men det har där livet och skulle samsvära vid det som har lärt det, ja. Eisen här på ett. Först grunn på ett lov. Så jag finner inte för herran det som eisen har alltså givet tycker. Og her om brevbrødningen. Ja. Da han sier, finn ikke for herren, da kan eisen mest han funnet fra en apostle som kjente Jesus. Det var oralsk søva, ikke tradisjon her. Det kom fra en ekna vittne. Oralsk søva. Jeg funnet det fra herren, jeg funnet det fra en ekna vittne, og jeg har givet det vi er til tikkum. Og det er fra evangelium. Evangeliet ekstererer ikke, det var stilt da. Matteus var stilt da, helst Markus. Det var munnligt. Det är utanat. Det Paulus skriver första Korinthbrev. Det är en altrus. Det är sitt vers från Glassbranden. Alltså lät i år kryssa blir var rikliga mitteltäcker. Det märker bara att det som till har funnits håller fast vid det. Glöm det inte. Håller fast vid det. Tärs på det vi är. Minns det. Lugga syndrom att det är succession are in Jews there. Hette fra Clement i Rom. Han var lærersvenn til Peter Paulus. Han skriver om Aral 5. Og han greier fra hvordan det gikk fyrir seg første hundra. Han sier det bare ensk han sier dost. Og han sier, ta det pratika av Jørgen London i byen her. Han sier, det er valgte ut her som først ble kristen. Først var det utvalgt av andagods. Han sier biskopar og dikas. Det sier han til hvordan er det forskner. Omkjønner folk og samkommet henne til de som sier skulle trygg for. Og så var jeg at her færre skulle ånder atter være valgt ut til som og tjenestene. Tjokk og mersk at jeg bare hva skal han er eldste, ja? Han dør så kjenner han ast igjen. Her mersk er noe helt annet. Her er det en som er utvalgt av en apostel. Han vil funke informasjonen. Han blir en opptrener av en apostel. Han funke til oralske søvnene. Han dår han i høtten og i hjertene. Han kan konsolere henne. Han skal velge en annan til han deier. Jeg takker iver. Og han skal gjøre henne til som han har lært.
Det typ Paulus skriver i orðin Tios, han sier, få trofaste mannen til å hente. Hva mener vi her? Hva mener vi? Til evangeliet. Til evangeliet. Det som Jesus sagt, det som Jesus gjør, det måtte minne, dette skulle varveita. Og ikke nye skriva. Det skulle varveitast. En så vidt her Bibelen, det jeg kan lese henne. Etter Irenaeus som om det samme Clement som skriver at det er. Vi leser bare at han kom at han Anakletos, han den 3 at han apostlarna. Han se apostlarna. Han tåsa vittar. Han hei test som han hei test som tar pratika, eller han hørte det en ekko i øren. Det som apostlarna hadde pratika. Det vil si han døde det en i sin hjärsta. Så han hørsta, han lært at han varveita, og han hei the traditions til nok evangeliene before his eyes. Han hei eisne det skriva i år, han bæg evangeliene, som han skriva, og test man hørs fra taimon, og den at lært. Det var overst, da. Det brød nok stekt om man skal gjøre oss nå. Lukker en til. 4 ting. Øyla viktig. Måte å gjøre vujer på. Øyla område. Tradisjon ta døvun er ikke samme som kommunikere. Okay? Det store måneder av det. Tradisjonen er en rikva av materialet til å gjøre vujer, ja. Det er viktigt at det var særlig tradisjon. Hvis det bare var tradisjon, altså Pedro-tjan, Polter-tjan, det kan jeg ikke si, men særlig tradisjon kunne være også politisk, også religiøst, noe som skulle uten at læres da. Og det kravde særlig varvarsla. Det måtte være personer som var særlig trener til at varvaita til tilfære. Og så er det tøyen. Hvis talen var 200 år, så mistet du tradisjonen, så ble den brøtt. Om talen var 100 år, så var den varvet. Okay? Og det er jo ikke etter tøyen i midtelen Jesus og skrivingen av første evangelium heter verleggen. Okay? Det er tradisjon, det er særlig tradisjon, det er særlig varvarsla, og tøyen er stått. Okay? Det kunne varveitast av 3 årene, så det gjøres det. God signing.